Multifianton Creation. Felix recenserar. Hej, välkommen till Felix recenserar. Och idag ska vi kolla på den skräckinjagande dåliga filmen Evil Ed. En sak som kan kännas väldigt avlägsen idag är att Sverige, ända fram till 1996, hade en väldigt hård filmcensur. Om en film inte mötte statens kriterier kunde scener som bedömdes olämpliga klippas bort och ibland kunde hela filmer förbjudas. Det de oftast klippte bort var ju sex och våld, eftersom att det ansågs skada befolkningens moral. Medielandskapet i Sverige började dock förändras under 80-talet. Tidigare hade staten haft full kontroll över vilka filmer som fick distribueras, men med VHS:en och hyrvideons spridning blev filmmarknaden till en sorts vilda västern. Våldsfilmer som aldrig tidigare hade tillåtits i Sverige såldes och hyrdes ut till höger och vänster. Detta ledde till en stor moralpanik i Sverige. Man ansåg att våldsamma filmer skulle leda till fler våldsbrott och att alla barn skulle hyra Motorsågsmassakern och köra in en köttkrok i sina klasskamrater. De största motståndarna mot våldsfilm var därför arga föräldrar som oftast inte ens sett filmerna de pratade. Det enda vi som ansvarsfulla föräldrar kan göra är att kräva utav våra politiker att det stoppas. Debatten styrdes av känslor snarare än kunskap och de som skrek högst var oftast de som visste minst. Tack vare de arga föräldrarna skedde en lagförändring som stoppade uthyrningen av våldsamma filmer till barn och även i viss utsträckning uthyrningen till vuxna. I och med att detta skedde samtidigt som den svenska filmcensuren var i full effekt klipptes de våldsamma filmerna som staten lyckades få vantarna på sönder och samman. Det fanns alltså folk som hade som jobb att leta upp de våldsammaste scenerna i nya filmer och klippa bort dem så det inte fanns något grafiskt våld kvar. Och det är här Evil Ed kommer in. Evil Ed är en film som gjordes som en protest mot censuren och den missuppfattning folk hade om att våldsfilm gör folk våldsamma. Regissören menade att om missuppfattningarna var sanna borde alla som jobbade som censorer bli galna mördare eftersom deras jobb är att se på våld dagarna i ända. Därför ville han göra en film som handlade om en censor som blir galen av att klippa våldsamma scener och filmer. En sak som gör Evil Ed extra intressant är att de faktiskt fick stödet av Svenska Filminstitutet för att göra filmen. Och det är, vad jag vet, den enda svenska splatterfilmen som någonsin fått statligt stöd. Skaparna av filmen blev dock totalsågade av filmkonsulenter på Svenska Filminstitutet som anklagade filmen för att vara fördummande, mitt framför ögonen på dem när de blev intervjuade i Nyhetsmorgon. Sen kan man ju då tycka, som jag kan tycka då, att filmen är mer eller mindre hjärndöd. Vanligtvis när filmskapare blir intervjuade får de komma dit själva och berätta om sin film, men när det var en så våldsam film som Evil Ed och dessutom när moralpaniken kring våldsfilm var aktiv så fick de behandla det som en debatt snarare än en intervju. Det var ju därför de bjöd in en motståndare till filmen och de ger dessutom motståndaren mer tid att prata än de som faktiskt gjort filmen. Men hade de inte gjort det så hade säkert arga tittare ringt in och klagat. Evil Ed tog 3 år att få färdigt och med en budget på 250 000 kronor var det nog inte det lättaste att få ihop. Det kanske kan låta som mycket pengar, men filmer kostar oftast mycket mer än man tror. Skaparna av Evil Ed räknade själva ut att deras budget motsvarar ungefär 2,5 sekunder av Jurassic Park. Men istället för att lägga alla pengarna på 2,5 sekunder film lyckas de krama ut 1,5 timme splatter ur sin budget. Filmen är jävligt over the top, men som tur är så är den också väldigt självmedveten. Och detta gör så att den blir underhållande på ett så dåligt att det blir bra sätt. Evil Ed är en film som jag genuint tycker om, så därför tycker jag inte vi ska vänta längre. Låt oss börja kolla på splatterfesten Evil Ed. Filmen inleds med en filmklippare som har blivit galen av att censurera våldsamma filmer. Klipparens chef kommer dit för att ta itu med problemet. You little maggot piece of shit. You're gonna regret this. Jaha, 3D klipparen som blir galen idag. Det är bara att hämta blåslampan vi har på standby och öppna dörren. Men klipparen tänker inte låta dem ta honom så lätt. Oh shit! Åh nej, Kentas granatfobi slår till igen. Men chefen är modig och står kvar. Don't you dare to do that. Put it down. Han har redan tagit ut sprinten, så om han lägger ner den kommer den ändå sprängas. You're fired! Och det är så där man fucking inleder en film. Tänk om många andra filmer som hade förbättrats av det här introt. Tänk typ Sune i fjällen. De sitter på den här skolavslutningen. Så plötsligt kommer det in en galen klippare med granat, spränger sig själv och alla i publiken. Och så kommer Sveriges svar på Jeff Goldblum in och säger You're fired! Det kan fan inte bli mycket bättre än så här. Jag tycker att alla svenska filmer som görs borde ha det här introt. Oavsett vad de handlar om. De gör dock det stora misstaget att köra 2 minuter av skittråkiga förtexter här efter. Så alla asenpoäng de vann går direkt förlorade. Det hjälper inte heller att de direkt efter förtexterna klipper till en svartvit Ingmar Bergman-liknande film. Far åt helvete. Nu får vi träffa på filmens huvudperson, Edvard, som jobbar som klippare på ett stort filmbolag. Förresten, kolla på tanten som går i bakgrunden. Hon kan inte vara till särskilt mycket hjälp.
Var är jag? Vad är det här jag håller i? Edward blir inkallad till sin chef för att bli omplacerad. I've been asked to lend you to another department. You'll get your instructions from, The script. Edward har blivit flyttad till splatteravdelningen eftersom de behöver en ny klippare som inte är lika självmordsbenägen som den förra. De försökte göra kontrasten till Edwards förra jobb extra tydlig genom att ghettoblasta E-tape och göra så att alla som jobbar där är lättklädda kvinnor vars enda uppgift verkar vara att gå fram och tillbaka med papper. This is the splatter and gore department. Yes, it is. Splatteravdelningen har startat en filmserie som heter Loose Limbs och ska marknadsföra den i Europa eftersom att den har gått så pass bra i USA, där det här utspelar sig. Japp, det här ska föreställa USA. De har till och med dubbat över de flesta av de svenska skådespelarna med amerikanska röstskådespelare. Men trots det blir det inte särskilt övertygande. På grund av att den gamla redigeringsstationen blir sprängd i bitar får Edward sitta ensam och klippa i en villa som filmbolaget äger. Since we're just a tad short of space here, I've arranged for you to work there. Är det verkligen en så bra idé att isolera honom från omvärlden med tanke på vad som hände med den förra klipparen? Fast de kanske har kollat över sina säkerhetsrutiner den här gången. Jag måste ju erkänna att vi gjorde en liten felkalkylering förra gången, men så länge vi inte lägger några lättillgängliga granater i huset den här gången så borde det vara lugnt. Vi klipper sen till när Edward sitter och klipper, mitt i natten. Varför i helvete sitter han och jobbar med det här mitt i natten? Antagligen så är det bara en dålig ursäkt för att det ska vara mer spooky. Men alltså, vem fan hade jobbat med en sån här sak mitt i natten? Plötsligt ringer Edwards fru Barbara och vill veta vad han jobbar på. In this film, there's a scene where a woman gets raped by a beaver and then shot in the head with a bazooka. En bäver som skjuter folk i huvudet med en bazooka. Alltså, det där låter ju som en fantastisk film. Beaver? It's perverted. Honey, I'm doing it for a good cause. I know, and I love you for that. I love you too. Vänta lite. Låt oss titta lite noggrannare på den där bilden. Var det verkligen en bild de tyckte representerade deras förhållande? Det ser dessutom ut som att det är två bilder tagna i olika ljus som de klippt ihop. Och vad fan är det de kollar på som gör dem så jävla deppiga? Råkar de bara stå vid en allvarlig seriekrock när bilden togs eller? 20 personer dog, men det blir i alla fall ett fint minne jag kan sätta på mitt kontor. Man får sen se en bit av en film Edward håller på att klippa om. Do you like what you see, darling? Well, yeah. Du är den vackraste jag sett. I want your body. You can have it. Well, not all of it. I think I'll settle for an arm. An arm? Från början var det tänkt att man skulle få se någonting från de våldsamma filmerna som Edward klipper. Men de upptäckte att filmen inte hade samma effekt utan de här bitarna, och det är tur, för de här partierna är lätt de roligaste i hela filmen. De här bitarna är så underhållande så att de borde göra en hel film av dem. Edward klipper om scenen så att den inte makar sens. Det var väldigt vanligt på den här tiden att våldsamma scener klipptes ner istället för att tas bort helt. Då klippte man helt enkelt ut de bitarna som var våldsamma och sket i om kontinuiteten förstördes. Det var också väldigt vanligt att man dubbade över svordomar, någonting som fortfarande görs än idag, och det finns jävligt många hemska exempel på det. I have had it with these monkey fighting snakes on this Monday to Friday plane. När Edward är klar för dagen ska han ta sig lite nattamord. Edward börjar nu se i syne, och det ska vara på grund av de våldsamma scenerna han har klippt om. Men jag skulle snarare tro att det beror på att han har suttit uppe hela jävla natten och klippt. Filmen introducerar sedan en karaktär som heter Nick som jobbar på splatteravdelningen med Edward. Hans jobb är att frakta filmer till villan där Edward sitter. När han inte jobbar spenderar han all sin tid med att kolla på gratis splatterfilm i filmbolagets biograf. Så de som jobbar på det här filmbolaget får komma dit mitt i natten och kolla på hur mycket film de vill. Alltså fan, bästa jobbet någonsin. Nästa dag blir Nick ombedd att ta med sig Loose Limbs 8 till Edward. You brought Loose Limbs 7? Yeah. Sen sätter sig Edward och klipper. Så han ska få Loose Limbs 8, men få 7:an och sätta sig och klipper 5:an. Och var det inte 1:an de skulle lansera i Europa? We're planning on showing part 1 all over Europe next spring. Alltså det här är så jävla fel så de nästan måste gjort det med vilje. Klippet man får se från Loose Limbs 5 är förresten den bästa scenen i hela filmen. Så jag tänker bara låta er se den. Ouch! I don't feel a thing. Is the nail gone now, Dr. Wrench? Soon, my love. Soon. My foot! Well, hey, don't thank me. Thank science.
Efter den där fantastiska scenen drömmer Edward om en äcklig snubbe i bandage som ger honom komplimanger. You have a wonderful face. Det är svårt att säga detsamma. Bandagemannen ber Edward döda alla som kritiserar eller försöker stoppa hans arbete med att klippa bort hemska scener. Sen vaknar Edward upp från drömmen. Så som de har klippt det ser det ut som att bilden på huset är en ny dröm som han vaknar upp ur som är läskigare än den förra han hade. En bild på ett hus! Edward kan inte somna om så han går för att kolla vad som finns i kylskåpet. Han ville bara ha en vanlig macka. Men det han hittar, det kommer få er att tappa hakan. Visst var det där kul? Här kommer 21 anledningar till varför det du precis så var roligt. 1. Uppenbar anledning följt av knasig GIF. 2. En knasig GIF. 3. En till knasig GIF. 4. En helt orelaterad knasig GIF. 5. Ett 4 år gammalt meme. 6. En länk till Gangnam Style med beskrivningen "Hitta det här idag. Visst är de tokiga de där knasiaterna." 7-20. Knasiga reaktionsgiffar som inte har någonting med det här klippet att göra. 21. Klippet en gång till fast i slow motion. Och det är så där man tar det roliga ur i princip vad som helst. När Edward ska kniva ihjäl varelsen är den borta, så varelsen var bara en del av Edwards fantasi. Förresten, är det Lipton-te han har i kylen? Man ska väl inte ha tepåsar i kylskåpet? Fast å andra sidan, han kanske vill ha iste. Chefen kommer dit för att inspektera Edwards arbete och han är inte nöjd. I want you to answer a simple question. Where in the fuck is my beaver rape scene? Det är inte varje dag man har den meningen. Read my lips. Not X-rated. Det är inte alls det du säger om man läser på dina läppar. Snot ass face. Beaver rape clip stays in the film. Eftersom chefen kritiserar Edwards arbete måste han lyda bandagemannens order och döda chefen. För att Edward ska få anledning att göra det förvandlas chefen till djävulen. Come on, race me to hell! Men det blir inget långt race för han knäcker chefens nacke. Edward spenderar sen hela natten med att stycka kroppen. Seriöst, när han börjar är det mitt i natten och när han är klar är det gryning. Antingen suger han ashårt på att stycka kroppar eller så väntar han till gryningen med att gå ut med liket. Skitsmart att gå ut med påsar som inte kan vara något annat än likdelar när det är fucking ljust ute. Alltså alla grannarna kommer ju se nu. Skitsmart! Han slänger påsarna i det lilla sophuset där soporna bor. Sen blir det direkt natt igen och Nick ska lämna nya filmer till Edward. Förresten, i varenda scen som Nick är med har de lagt på en knasig basslinga i bakgrunden. Bam, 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 bam. Jag önskar det här var min filmsång alltså. När Nick gett Edward filmerna vill Edward bjuda på kaffe. I love the concept of pain. It almost gives me a hard-on. Som ni märker har Edward blivit helt galen. Om de mot all förmodan inte märkte så gör de det övertydligt genom att sminka honom blek och ge honom ett ondskefullt skratt. Är det bara jag eller är Nick jävligt lik Zlatan här? Från och med nu kommer jag kalla honom för Zlatan, oavsett om han är lik honom eller inte. Zlatan är inte så bekväm och vill gå därifrån. Let me out, you fucking maniac. Please, let me go. Oj, här går vi fram från 0 till 100 på gråtskalan jävligt snabbt. Don't you fucking look at me. Borde han inte blivit lite blodig av den där glasflaskan? De har inte direkt sparat på blod i de andra scenerna så bara släng lite blod i ansiktet på honom för fan. Edward flippar sketan och går in i samma mode som klipparen i början av filmen. Plötsligt kommer några inbrottstjuvar till villan. As if I think maybe. You don't think nothing. Du har inte tillräckligt med streetkred för att ha en åsikt. Groovy. Det här, precis som filmens titel, är en uppenbar referens till Evil Dead. Groovy. Tycker dock att en motorsågshand är lite mer groovy än en kofot. Medan den ena inbrottstjuven går in får den andra stå och hålla vakt med en jävla Uzi. Snacka om overkill. Smart att köra in sin jävla Freestyle i öronen när man ska hålla vakt. Inbrottstjuven träffar på Edward och skjuter honom i ansiktet, men det biter inte på Edward. Så klippa våldsamma filmer gör han tydligen resistent mot kulor också. None of us want to die. So why don't I just walk out that door and we forget this ever happened, right? Vi kan väl dra ett streck över det här. Du skrämde mig lite, jag sköt av halva ditt ansikte. Vi är liksom kvitt. Men så lätt tänker inte Edward låta honom komma undan. This is dying time. Varför har han ett timglas redo? Har de kört Fångarna på fortet i huset innan eller? So you like headbanging, eh?
Edward sliter av huvudet på den första inbrottstjuven och till slut inser den andra att det inte är så smart att lyssna på Manowar's greatest hits när man ska hålla vakt, så han tar av sig freestylen och går in för att undersöka huset. Han skjuter för fan sämre än en jävla stormtrooper. Edward tar enkel död på den andra inbrottstjuven. Så huvudet studsar på motorhuven och flyger så högt upp i luften att det landar på grannens tak. Dagens ungdom och deras nedrans huvudkastande. Grannen hittar huvudet och ringer till polisen. Is this the police? Yes, ma'am. Something terrible is happened. Please come quickly. Wow! Topp engelska betygs för henne. Medan allt det här händer håller Edwards fru Barbara på förberedning för deras dotters födelsedagskalas. Nu är det inte långt kvar till 420. Bäst jag snabbar på med havskakorna. De sitter och väntar på Edward och när han inte kommer bestämmer de sig för att åka till villan och hälsa på honom. But mother, what about my party? Den där dubblingen alltså. Hon kan fan inte ha kollat på filmen när hon sa den där repliken. Barbara kör till villan och går till redigeringsstationen där en film spelas upp. Fan, här är ju rätt bra ändå. Är det Loose Limbs 7 eller? Edward gillar inte att Barbara inkräktar i huset och drar fram en sax för att döda henne. I'm coming to get you, Barbara. Där hade vi en liten referens till Night of the Living Dead. They're coming to get you, Barbara. Hela den här filmen är full med referenser till andra skräckfilmer och den enda anledningen till att hon heter Barbara är för att kunna göra den här referensen. Barbara och dottern Emmy gömmer sig i olika delar av huset. Daddy's gonna cut. Daddy's gonna cut. Men pappa, du är så jävla pinsam. Måste du alltid citera My Chemical Romance-texter? Så sluta vara så jävla emo. Barbara skjuter Edward med en pistol han fått från ingenstans och Edward transporteras till ett mentalsjukhus. Är inte det lite konstigt egentligen? Han blir skottskadad och tas till psykvården. På mentalsjukhuset försöker de ta hand om Edwards skador. He's psychotic. Give him 10cc. 10cc? Men vilken låt av dem? He's okay now. De tvättar Edwards sår och efter ett tag vaknar han till liv och ser doktorn som ett monster. Han dödar alla i rummet och går för att göra slut på resten av sjukhuspersonal. Ja, har man inte råd att köpa in rättigheterna till Bad to the Bone får man dra fram sitt Yamaha PSS 170 och spela in en version själv. Resultatet blir dock inte riktigt lika Bad to the Bone. Edward lyckas fly från psykavdelningen och den här vakten som polerar sin batong, ringer efter förstärkning. Samtidigt kommer Zlatans flickvän till sjukhuset eftersom att Zlatan tydligen överlevde Edwards attack och hamnade på sjukhus. You look like shit. Bitch. Grr, jag hatar kärlek. Help, I'm a turtle and I can't get up. Edward kidnappar Zlatans flickvän och försöker döda henne. Men plötsligt kommer en insatsstyrka ledd av Gert Fylking för att rädda situationen. Where's the problem? De här bitarna med Gert har potential att vara skitroliga. Och det är de också till viss del, men de kunde gjorts bättre. Man skulle kunna säga att Gerts skådespel är väldigt halvhjärtat. He's extremely dangerous. You heard the man. Are you ready to kick some ass, girls? Yes, sir! We love to kick ass, sir! Nice try. Insatsstyrkan börjar skjuta efter Edward och efter en jävla massa skjutande står Edward och Gert i en Mexican standoff. Var det laserskott Edward sköt eller? Eftersom Gert blev träffad i hjärtat dör han direkt. Så nu är det bara Zlatan kvar som kan rädda sin flickvän. Rest in pieces, motherfucker. Oh yeah! Det där är faktiskt jävligt bra gore-effekter. Så nu är Edward död och eftertexterna rullar. Slut. Så det där var Evil Ed. Den här filmen är jävligt rolig. Även om den egentligen är ganska dålig så har den ändå en viss charm. För det känns som att de är väldigt medvetna själva om hur dåligt det är och att de faktiskt gjorde det bästa de kunde med de resurser de hade. Filmen förlorar dock lite av sitt momentum mot slutet och blir lite seg, men den första timmen är väl värd att se. Det här är en perfekt film att kolla på om man ska ha en dålig filmkväll och den här ambulansföraren har en jävligt fläskig hockeyfrilla så filmen får 10 av 10. Easy go connect to them, dry bones, easy go connect to them, dry bones, easy go connect to them, dry bones, now hear the word of
Nu när jag tänker efter, Edward Scissorhands hade ju varit som klippt och skuren för det här jobbet. Jag vet, jag ska sluta med de här jävla ordvitsarna. Alltså det blir lite mycket nu kanske.